Ja, hej och välkommen på stallet ikväll. Jag vill jättegärna ge ordet till Fredrik Malmgård från Kulturkraft Stockholm som är en av medarrangörerna av kvällens program. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Det var jättekul att vi kunde faktiskt fylla den här lokalen med den här viktiga frågan om livemusiken i Stockholmsregionen. Ja, Kulturkraft Stockholm, vi finansieras ju av Europeiska socialfonden. Och ikväll har vi då ett samarbete med Musikförbundet, Musikcentrum i Öst och RFOD och Stallet. Och det är vi väldigt glada över. Och Kulturkraft Stockholm, det här är vår andra musikaliska aktivitet. Förra veckan hade vi vår premiär, då var vi på konserthuset med en kurs om El Sistema. Och ikväll ska vi då debattera livemusiken i Stockholmsregionen. Och jag lämnar över till Karin Inde. Tack så mycket. Det känns fantastiskt att ni har kommit hit, att vi har lyckats samla oss så många kring det här mötet. Och tanken med det här mötet, själva grundidén, det är alltså att vi tillsammans ska diskutera kring livemusikens villkor i Stockholm. Och det där med tillsammans, det är liksom det nya lite, kanske. Och jag tänker bara att vi skulle ha en sån liten gallup här, vilka vi är som är här. Så om jag säger så här, just det, och man kan räcka upp handen flera gånger också. Oj. Och så gör man så där också. Woho! Nu blir jag lite varm i kläderna. Okej, gallup var vi. Hur många är det här inne som är musiker? Ja. Yeah. Bra uppslutning. Tack för att ni är här. Hur många är det här inne som är arrangörer? Jättebra. Jag ser att det är några som har rakt upp handen flera gånger redan. Och hur många är det som representerar myndigheter? Ni finns här också. Härligt. Välkomna. Och sen har vi några fler media. Hur många media finns här? Yes, det är en och annan. Ni är också jättevälkomna. Och det är alltså så att hela det här seminariet livesänds ikväll. Och blir en film på YouTube redan ikväll, tror jag, i efterhand. Och den länken kan man skicka vidare sen till all media som inte var här. Politiker, vilka man vill. Men nu är det hög tid att börja. Jag har lite riktlinjer innan. Först ska jag säga Karin Inde var mitt namn alltså. Och jag jobbar på, eller jag är förtroendevald på Musikerförbundet, avdelning 10. Som är som samlar Stockholm, Uppsala, Gotland som en region. Och vi har, så upplägget för kvällen kommer vara att vi har bjudit in, vi är 6 personer som får i uppgift att prata lite ostört första timmen. Kort men ostört. Så drar vi igång. Och sen framåt 7 så kommer ni vara helt sprängfyllda av kommentarer av olika slag och vinklar. Och då släpper vi loss debatten. Och då är det alltså inte så att vi som har talat kommer sitta här och hålla låda själva. Utan vi kommer sitta där och lägga oss i precis lika mycket som ni. Så är tanken. Första frågan. Hans. Kameran kommer gå. Kameran finns med, precis. Det kan vara bra att känna till, ja. Att, precis. Det finns publikkamera också. Och när man släpper loss debatten så gäller det att se till att man har en mic innan man pratar. Det är bra.
Okej. Om man tycker det är lite otäckt att prata i storgrupp så har vi två boxar. En på pianot där nere och en i det hörnet under ett av de vackra träden. Där får man gärna stoppa ner idéer och förslag. Om man inte vill säga dem rakt ut så har vi med oss dem vidare sen. För tanken är att det här är första gången av någonting som vi ska ta vidare sen. Ja. De här två grejerna behöver ni kunna också innan vi kör igång. Hashtag yrkemusik. Där tänker jag att det ska bubbla ikväll. Vad man än tänker på kan man alltid lägga ut det på Twitter via den hashtaggen. Fråga grannen om ni inte fattar hur man gör. Och den där länken där, den kan man passa på att smsa nu om man vill. Om det är någon som inte kunde vara med. För då kan man följa det här seminariet nu alltså. Okej, var det något mer jag skulle säga? Ja, en viktig sak som EU säger att vi måste ha med. Nödutgång och nödutgång där borta. Då har ni klart för er. Om man måste gå ut och röka, hur gör man då, Evelin? Kan man gå ut där då eller? Ja, det kan man, ja. Man går ut nödutgångarna förstås då. Perfekt. Okej. Då tycker jag att vi sätter igång. Och jag har sett till att jag ska få klart mitt först. Här har vi nämligen kvällens talare. Trenden med minskade gager och färre riktiga gig där det finns en tydlig arbetsgivare som betalar gage, den trenden är ett faktum för mig. Och för vi som startat företag och driver egna band håller kanske till och med riktiga gig på att bli något annat. Där bandledarna medarrangerar, marknadsför, producerar, kör bussen och dessutom riskerar egna pengar utöver att vara musikaliskt ansvariga och dessutom till slut ställa sig på scen. I takt med att folk blir företagare, frivilligt och ofrivilligt, så urholkas förstås det fackliga systemet. Som bygger på avtal mellan tydliga roller. En givare och en tagare. Och här ligger ju de två musikerfacken. Och framförallt Musikerförbundet som samlar merparten av frilansare. Vi ligger ju långt fram i den utvecklingen förstås. Men med oss, eller bredvid oss, så finns ju både Handels med frisörerna till exempel och byggarna. Som också har liknande utveckling. Musikerförbunden jobbar och lobbar på fler sätt än genom kollektivavtalen. Kulturpolitiskt, både lokalt, alltså i kommuner och regioner, men också i hela landet, nationellt och även internationellt. Vi håller i upphovsrättsfrågor och utbildningsfrågor, eller försöker lägga oss i och utveckla dessa. Och även mer såna där. Ett exempel är till exempel på internationell nivå hur vi försöker vara med och upprätta en standard för hur man tar med sig instrument på flyg. En sån specifik sak. Och dessutom försöker vi stärka musikskaparna genom informationsspridning, rådgivning om till exempel juridik och att söka pengar och göra branschseminarier av den här typen. Men som sagt, våra lagstyrda kollektivavtal, de förlorar i kraft. Och det är inte bara musikerna startar företag som det beror på, utan det är också en tendens att det oftare och oftare är produktionsbolagen som är uppdragsgivare istället och arbetsgivare istället för de som vi har gjort kollektivavtalen med. Och
Det är därför vi har tagit fram en nationell riksminimitariff. Hur många känner till den? Det är en del. Kul. Snart kommer alla veta vad det är. För riksminimitariffen, där har vi utgått ifrån de kollektivavtal vi har med olika parter. Och försökt göra ett levande dokument, eller levande nivå. Där vi på vägen har frågat både musiker och arrangörer vad de tycker att den nivån ska vara. Miniminivån. Vissa har sagt att 2000 kronor på faktura, det är ett rimligt golv. Andra säger att golvet med såna här minimitariffer ofta tenderar att bli standard. Eller till och med taket i vissa fall. Så att det gäller att hålla upp golvet. När vi har tagit med oss det som folk har sagt, så har vi till slut hamnat på att en konsert som är upp till 3 timmar lång, den ska ge 1800 kronor i lön. Vilket vi tycker motsvarar 2700 kronor på faktura. Vi har lagt på 50% där. Som är rimligt med tanke på vad som ingår i en lön. Men som sagt, det är upp till oss musiker och våra andra parter att hela tiden utvärdera det här, om det är rätt. Riksminimitariffen ska vara en rekommendation och ett verktyg för oss alla. Musiker, arrangörer, myndigheter, politiker. Och under året så har jag i alla fall hört att det är flera som har haft användning av den. Men den kan helt klart implementeras mera. När det gäller musikers arbetsvillkor så har jag personligen 2 röster i mig. Den ena säger, om det krävs att vara företagsledare för att vara musiker, bli det. Det är det som gäller. Marknaden har talat. Och att driva företag är sjukt kul. Det känns bra att samla sin verksamhet, att ta ansvar för sig själv och vad man gör. Få överblick. Den andra rösten säger, ja, det är sjukt kul så länge man är frisk och pigg. Om man inte är det så rasar man rakt ner i källaren direkt. Och man står helt utanför samhällets skyddsnät. Och risken är min erfarenhet i min bekantskapskrets. Det är att den är överhängande för att faktiskt bli för trött på vägen någon gång. Det måste finnas en medelväg här. Och jag har avslutningsvis 3 innerliga önskningar. Som alla utgår från att det faktum att Sverige är ett land som bestämt att musik och kultur är en viktig del av välfärden. Vill ni höra dem? Jag vill se stora, mustiga, kvalitetskrävande arrangörsstöd. Som också är villkorade mot en rimlig lägsta ersättningsnivå till musikskaparna. Som gärna får kompletteras av ett mindre etableringsstöd med färre krav. Okej, ett mustigt arrangörsstöd och så lite etableringsstöd med lite färre krav. Okej, det var första. Jämte det här så vill jag se ett musikgruppstöd. Gärna också på lokal nivå. Det finns ju nu på statlig nivå, musikgruppstödet för fria utövare på lokal nivå. Men överallt så behöver det här bli tydligare. Ännu tydligare, för att det här handlar om ett musikerstyrt producentstöd. Och administrativt stöd, så att det inte används för att dumpa priserna gentemot arrangörerna. Och så den sista önskningen. Att jag saknar Stockholms stads livecheck som fanns för några år sedan, som sjösattes. Och jag hoppas att det fortfarande finns planer för att utveckla den vidare. Tack för att ni lyssnade.